Är vi svenskar nöjda med livet? Är vi lyckliga? Ja, enligt en undersökning så är 93% av svenskar nöjda med livet och 91% är lyckliga. Men när är vi som lyckligast då? Är det när vi tultar omkring i koltåldern? Är det när vi tar klivet in i vuxenvärlden? Är det när vi bildar familj? Jag tror att svaret kommer att överraska er. För i genomsnitt är vi lyckligast när barnen flyttar hemifrån. Ja, vi har mycket att glädja oss åt. Vi får allt mer fritid. Vi får allt större materiella resurser. Vi lever allt längre. Men enligt undersökningar är vi minst lyckliga av de nordiska länderna. Och inte bara det. Det skrivs böcker om hur dåligt vi mår. Och egentligen är inte det så konstigt. För vi bombarderas ständigt med berättelser om hur dåligt vi har det. Via sociala medier, via massmedia, via vår närmiljö, från samhället. Och nog är det så att vi låter tillvaron bli förmörkad av problem och bekymmer. Arbetslivet, ekonomin, fritiden. Och vad har du själv för bekymmer? Grälar du sönder relationer? Har du skuld och skam i onödan? Oroar du dig för saker som du inte kan påverka? Ältar du och grubblar du problem i all oändlighet? Ja, det finns många bekymmer. Och därför finns det en bok som heter Konsten att fördärva sitt liv. För jag tycker att om man ska göra något så ska man göra det ordentligt. Och här får du lära dig hur du saboterar tillvaron. Du får lära dig att skaffa ovänner, hur du förolämpar människor, hur du missköter relationer, hur du surar och är irriterad, hur du är orolig helt i onödan, hur du fattar dumma beslut. Ja, och om du inte vill snubbla fram genom livet, ja då kan du bara göra precis tvärtom. Bra va?